ska vi spränga två stycken GK idag. Uppe på den vanliga sprängplatsen. Och kommer göra det med att jag först går ut på en rek med Larsson och Barbro. Vi går fram och tittar på platsen där framme. Vi är nu på plats Ekonomember 1478 2787 Lucare. Och här är materiellplats samt viloplats. Sjukvårdsplats har vi där uppe. Vi kommer att jobba på två täta, det är en granatvana. Det blir två pers på varje granat. Nolllinjen är vid sjukvårdsplatsen så att säga. Där sitter Barbro, tar hand om folk som går in och ut. Helikopterlandningsplats är korsningen nere vid husen. Och de gridsen har du på dig va? Och samband sen. Andersson anmäler in att vi påbörjar arbete till Victor Lima, Romeo 48 samt helikopterlandningsplatsen. Har du någon ungefär rutin när du vill ha sprängplatsen? Två sprängplatser med dubbla ilägg bockade. Och i dem så ska vi ha 2,5 gubbe sprängväg. Då att vi bock, eller gör det som en kona också. Vi får RSV-effekt. Samt att 10-9 ska tas fram, kontrolleras. Vatten ska tas fram. Vi går fram, tar två stycken GK-granater utan tändrör. Då slipper vi lägga upp sandsäckar framför och fånga upp tändröret. Och så minimerar vi risken sen när vi går fram och sen igen. Vi kommer att spänga två smällar och det kommer att vara uppe i det här hörnet. Arbetsstyrkan på granaterna blir Larsson, Bik och Kocken. Lilja kör lite fältarbete där ute. När man går in så står det två baljer till gamla saneringslådor, stora. De ska fyllas med vatten. Så när vi går tillbaka sen och håller på med det här, river upp lite fosfordamm. Så blöter vi ner bara kängorna så vi inte släpper det med oss in i sisen och det. Och det står vatten där framme också. Samt om vi skulle få någon brand här framme nu, då står brandsläckarna lite längre ner. Bakom en blå tunna. Och vi tar T9, pentyl och så sprängpatron ner i sprängplattorna. Och det är 2,5 gubbe där inne. Två sprängplattor. Perfekt. Då börjar vi plocka ihop utrustningen. Så går vi in om 10 minuter. Och påbörjar arbetet.
destination direkt och försvunnit. Den andra är troligtvis den som gick till en sekundär detonation med tändröret som går in då. Och sen har den legat blödigt här, så fosforn har gått ut. Det är därför det är bränt på marken här. Och det känner man i doften här också när man går nära, att det sticker lite i näsan så att säga. Nu har jag gått resultaten då. Röjer 45 minuter idag. Utrustning, brallor, väst och röjen. Och kör skickpickning som vanligt. Jag går in på en ny uppgift som ni har inne. Så fort gridsen och det är inne så packar vi på oss kläderna och gör ordning i utrustningen. Så går vi in sen. Med vatten. Ja, då befinner vi oss i längd 3. Minfältet uppe i Lokar. Och minfältet går då mellan två staket runt hela området.
Hela området är inte minerat utan det är vissa partier som inte har kunnat övervakas utav VI som är minerat. Och det är två minlinjer. Den första ser ni här. Där vi har röjt 7 stycken PMA-2-or. Och den är cirka 2 meter in från det övre stängsel. Och ungefär med cirka 1 meters mellanrum mellan varje mina. Den andra linjen ligger 2 meter från andra staketet lite längre ner. Ja, och metoden vi använder när vi röjer är skiktpikning. Det går inte att använda vanlig pikning, marken är alldeles för hård. Utan skiktpikning, och det har fungerat väldigt bra. Vi har kunnat stöta på minerna med hjälp av det. Och röjarna har känt klockrent direkt att det har varit en mina. Jag ska bara ta ett foto. Splitter RSV på bränslet.